Om ni får en lite dålig start så ta det lite lugnt och kör om de andra varv 3 till exempel. För då börjar de bli trötta. Wow. Wow.
skulle kunna be dem handen. Det är ingen fara, bara... Yeah.
Det går fint, kom igen nu! Bra jobbat! Heja, heja!
klart. Thank you.
på med Anders.